Bergsparken. Vi har precis spelat in massa tagningar i en taxi. Det har gått jättebra hela dagen. Nu har alla statister här. Ta mig berätta lite om videon. Det här är min regissör. Han har avslappnad stil. Jag är jättedålig på det. Berätta lite. Vi försöker göra en video där vi fångar känslan av att ha åldrats. Punkt. Det ska vi. Jag menar att man är i ett läge i livet runt 25 när jättemånga man känner har blivit kanske föräldrar eller har ett jättekonstigt jobb på en bank. Och man själv sitter kvar och festar i vitan. Och hur det kan kännas som en loop efter ett tag. Att det kanske inte är så kul längre. Men vi försöker göra det jävligt snyggt. Alltså det ska se glassigt ut. Alltså så det kan som vara... det är i verkligheten. Men vi satsar ju på en glossig stämning. Eller en cool kontrast mellan någonting väldigt glossy och så som det kan kännas när man vaknar efter att ha varit ute och festat tredje dagen i rad. Liksom. Och grått allting är det. Och hur man kastas rakt tillbaka till att någon konstig jävel på den här axeln och där det brukade sitta en ängel, den har flygit bort för länge sedan för den här rökte för mycket. Och tagit dit en kompis och det är två jävlar på axeln. Ja, men då åker jag tar en taxi ut igen. Ta en drink och sen går vi ut igen. Ja. Nej men alltså vi har filmat dels i en lägenhet där jag ska bo med så här Roy Andersson ljus typ, så här skitdeppigt. Och ja, ska inte berätta för mycket. Man får se videon. Det tycker jag också. Och jag kommer vilja få mitt ansikte pixlat i det här. Jag har inget smink på det. Men ja. Jag hoppas det kommer gå bra.